Jag ska lösa ekvationen och det betyder att jag ska tala om vad det här y:et betyder. Jag måste först få alla y:n på samma sida och då tittar jag var någonstans har jag flest y. Och jag har flest y här på vänstersidan. Jag har 7 stycken. Här har jag bara 2 stycken y. Så då vill jag göra mig av med alla y:n som finns på högersidan. Så då subtraherar jag 2 stycken y där. Och då måste jag subtrahera 2 stycken y på vänstersidan. Jag får då 7 stycken y minus 2 stycken y. Det blir 5 stycken y. Lika med 15. Sedan så om jag vet att 5 stycken y är lika med 15 så kan jag ta reda på vad 1 y är genom att dividera med 5 på båda sidor. Så får jag 1 y är lika med 3.